utmaning är att vi gör varje ponton som vi tillverkar är skräddarsydd för den kunden. Så att vi behöver digitalisera och effektivisera vår produktion utan att förlora den här individanpassningen som vi har. Allt ni ser här inne nu, det har vi länkat med Robex. Från varje lina till all träfändring till allting. Det är kopplat till timetracken så alla kan se exakt vad de ska göra. Väldigt smidigt. Detta är Robex. Här sitter jag och planerar, lägger in projekt. Allting som vi gör i fabriken är sammankopplat via den här datorn som vi körs med lagret som i slutändan ska kopplas med vårt affärssystem. Så att allting startar här. När man liksom zoomar in i verksamheten, då hjälper Robex väldigt mycket. Innehållet i motorn, liksom, att det, man kan se exakt vad som händer, vem som gör vad. Det är ingenting som flyger under radarn. Här får vi med allting. Personalen ute i hallen har varsin surfplatta och i den så gör de också med ett schema där de kan stämpla in och ut. Så de ser exakt vad de ska göra under dagen. Det hjälper dem att planera och hur deras dag är. Och det hjälper dem också att strukturera vad de ska göra hela tiden. Ja, men när projektet är slut då kan vi se och djupdyka. Vad tog lång tid? Vad gick snabbt? Vad ska vi göra annorlunda? Alltid så att vi alltid blir vassare på vad vi gör hela tiden.